en ost och den var gul. Min brorsa tyckte den var ful. Jag tänkte den smakar gott. I mitten var det lite vått. Den var gul men jätteful. Den var god så jävla god. Det var gott och lite bort. Min brorsa slängde mig i dunna. Käka ost, jag käka ost. Den kommer från kon, jag vet den. Nu kommer jag inte på något mer. Det här var frågan om en gud.